for the water. David Backers. Tack för att du kunde träffas. Jag uppskattar det verkligen. Ja, men du skulle ha bokat ett ordentligt möte med mig istället. Mm. Ja, jag har försökt flera gånger och jag har mejlat för det mötet. Ja, var det du? Ja. Ni heter ju samma allihopa. Xing Chang. Det är lätt att man rör ihop det. Men nu är du här så, och hur känns det? Det här rycket är för avancerat för en sån som du. Du är min handledare för helt den här ärligt. Avhandlingen. Du vet att det är olagligt att sälja det här. Och jag undrar om det är så att du har någonting som du skulle kunna visa mig. Ja, absolut. Marakshira. Imponerande. Eller hur? Har du någonting annat på lager? Lazarus, ahoj! Mask. Ja, mask. Vilken mask? Okej, okay, hur svårt är det? Loco. Tyst. Du vet den där. Ja. Han ligger på komma nu. Folk kan vara ledda för dig. Men ja. There's no exit sign on my brain. Vi kan walk into our store and see our shit. Vad då? Och hur ser orderboken ut på 10-åringen SGB 1250? Ordern är utförd till kurs 0,26 och publicerad. Tack. Det var så lite. Vill du se det senaste?